tänker vi liksom. Först så tog han en massa små figurer på vägen. Och han kom till 12. Till tollarna? Tollarna. Och bara, var det? Okej, du kan gå. Så kommer jag anboka lite större ting. Okej, du kan gå. Tredje gång. Är det du igen? Okej, var det då? Han är fan. Okej, du kom bara ut. Jag är så mycket där. So how many easy pieces did he bring with him from his travels? I guess about, about eight suitcases. Eight. Vem har vi här med? Vem är han? Bästa vännen. André Dutel. Porträtt av honom. Han skrev en väldigt fin bok om barnuppdragelse. Har du det?